Även om min faktiska simning just nu står still på grund av vädret, så lever vårt projekt i allra högsta grad och det rör sig framåt. Många har varit inne på colting.se/gotland och skrivit på vårt manifest och våran kamp och vårt upprop för en bättre satsning, en större investering runt folkhälsa och en större satsning kring simkunnighet och simmotion genom 100 nya simhallar under 10 år. Gör det du också. Gå in på colting.se/gotland och skriv på. Ut, ser kallt ut. Men det ser simbart ut. Det mesta är ju simbart. Det är bara frågan om man kunde ta sig ut med båten eller inte. Men det här är nog inte... Det här är nog inte indikativt om hur det ser ut där ute. Det är nog jävligt mycket stökigare där ute. Men finns det något rätt håll som det verkar? Det är onekligen stökiga förhållanden då liksom. Men vi börjar bli vana vid det. Vi har haft mycket sån här skit. Jag tror att vi har en sån otroligt bra sjökapten i Riklas. Det känns läskigare för er att köra båten för mig och simma kanske. Men fördelen är att det är vindar och vågor i våra förvar. Så att det hade känts väldigt bittert att det inte kom i vattnet. Ja, en ny storm har dratt in. Det blåser oerhört mycket, kraftiga vågor på sjön och... Ja, vi simmade 4,5 km i morse. Vi gjorde ett tappert försök och det var på gränsen, verkligen. Jag är helt okej att simma i egentligen vilka förhållanden som helst, men det var jävligt tufft för de som var på båten och till slut så ropade de upp mig och sa att nu måste vi åka in här för att det var vågor på upp till 4 meter och jag hade hjärtat i halsgropen hela tiden när jag bara tittade på båten. Så det var ju helt rätt beslut av Niklas och ställa in i det här läget. Sen har vi levt på hoppet hela dagen, hoppas att det ska lägga sig. Därför att hur mycket kan det blåsa? Hur länge kan det vara sånt här väder? Sånt här höstlikt, superblåsigt, kallt. Det är som ett hån i det här läget. Och vi är här nere nu på kvällen och det går inte att simma helt enkelt. Vi kommer inte ut med båten. Det kanske inte ser fullt så farligt ut från land. Men tro mig, där ute är det värre än vad det var i förmiddags. Så att... Det känns för jävla jobbigt och det tynger oss i gruppen och det tynger mig och ingenting är mer frustrerande än att gå hemma i huset och trampa och vänta på att få simma. Det enda jag vill är att få komma i vattnet och simma och det som biter mig mest av allt är att förhållandena för simning är så oerhört bra nu. Äntligen så har strömmen åtminstone vänt, det blåser åt rätt håll, men då kan jag inte komma i vattnet och röra mig framåt. Så att Det känns som att vi möts av alla tänkbara utmaningar just nu, men vi är ju inte upp för det. Vi kommer kämpa vidare, men det är en blåsig uppförsbacke i det här projektet just nu. Men vi kämpar på och vi är oerhört tacksamma för ert stöd där hemma. Det är kul att se att ni som följer oss förstår hur tufft det här är och vilken utmaning det är. Att för mig simma och för teamet att vara där ute och supporta mig. Och ni är fantastiska som följer oss. Vi uppskattar alla kommentarer, alla hejarop. Och vi kämpar för att lyfta frågan kring folkhälsa. Vi vill lyfta frågan, den viktiga frågan kring simkunnighet, simsäkerhet. Bättre möjligheter till motion och att få 100 nya simhallar under 10 år. Det är därför som jag gör den här simningen. Och... Vi uppskattar verkligen ert stöd. Gå in på colting.se/gotland och skriv på vårt manifest som stöd i den här frågan. Tack så jättemycket.